drygt 3000 åskådare på Rambergsvallen har ännu inte fått se något mål i premiären mellan Häcken och Malmö FF. Men där ska det bli ett ledningsmål för Malmö FF. I den 85:e matchminuten slår han till nyförvärvet från Serbien, Miljan Mutavdic. Och det är hans premiärmål som kan betyda 3 poäng. Vi har 0-1 på Rambergsvallen.